Felicia. Okej, okay. Vi har några frågor här. Då Ester, vad var det i bilden som gjorde dig nyfiken? Vad var det som satte igång din fantasi? Det var nog det där konstiga, eller ja, trädet. Jag bara kom på någonting. Felicia, vet det här du skapat bilden? Vad tänkte du när du gjorde bilden? Alltså, jag gillar naturen och träd finns ju i naturen. Och sen så liksom typ något lite mystiskt i träden, så då kom jag bara på cykeldjur först av allt. Var fick du idén ifrån? Ja, typ från naturen. Berättelsen och din idé är ganska lika och olika, alltså lika och olika. Vad tänker ni om det? Kan man säga att du har gjort cykelhjul i din i träd, men Ester har inte skrivit om något cykelhjul som är ganska olika. Ja. Vad tänker du om det? Jag skrev om frukter. Mm. Kanske cykelhjulsfrukter. Ja, kanske. Felicia, hur känns det att någon annan har skrivit en berättelse till din bild? Det är kul, för då känns det typ som att jag tycker om bilden. Och att den var typ bra. Ester, hur känns det att se din berättelse tillsammans med bilden? Hur ska man uttrycka det? Ska man säga att det känns bra eller? Ja, vad tycker du? Blev berättelsen bättre när bilden kom med? Ja. Mm. Okej, det här är en fråga till er båda. Ni går i olika klasser. Har ni samarbetat tidigare? Nej, det har faktiskt inte. Nej, jag tror inte. Men ibland brukar vi leka. Ja, typ. Okej, en fråga till er båda. Hur känns det att samarbeta på det här sättet? Det känns liksom inte som samarbete. Det känns bara som att man gjorde något av ens bild. Och så liksom gjorde hon en bild på min berättelse. Det känns, vi brukar inte direkt liksom. För vi går i olika klasser. Så då är det kul att typ, samarbeta. Stort tack för intervjun för du ser Ester. Da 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 da